som en slags militärtjänst eller någonting sånt. Jag kände att jag måste göra denna film. Jag visste inte alls hur den skulle se ut, men en film som handlade om att leva i Sverige som jag upplevde då. Om du skulle välja en scen ur den, vilken skulle du välja då? Ja, det är väl fågelskrämman som stod på en åker som så satt Johanna och väntade och väntade och väntade med den filmade fågelskrämman. Så gick hon och plockade en blomma alldeles av sig själv. Jag hade ett bra kameran går, en vallmo. Så gick hon bort till fågelskrämman och så räckte hon upp handen för att fågelskrämman skulle ta den i sin hand. Och det gjorde konstigt nog inte fågelskrämman. Och då stoppade hon den i fickan så här. Och jag lät bara kameran rulla hela tiden.